Åre, april 2014. Trots regn ringlar sig kön lång över torget. Alla vill få en bild och en autograf av vår tids superstjärnor. Tävlingen Jon Olsson Invitational firar 10 år i år och har etablerat sig som åkarnas favorit. Jag minns att det här var liksom the shit där jag var yngre. Då var det liksom Jonas Invitational, det var det fetaste på året egentligen. Det betydde mycket för mig när jag var mindre och ville bli lika bra som de stora grabbarna då. Så det är ganska fett att nu är man bland de stora grabbarna liksom. Det känns ganska overkligt, men det är fett. Jag tror att jag hade en herrans massa idéer om tävlingar och Red Bull Big Air hade precis bestämt sig för att de inte ville köra något mer och jag kände att vi behöver verkligen ett grymt Big Air-event i Sverige. Så jag tänkte hur svårt kan det vara en tävling, vi kör. Och nu har jag insett att det var ju lite jobb, men det var tur att jag inte visste det då, för då hade jag aldrig vågat dra igång. Mycket har hänt med sporten de senaste 10 åren och Jon har varit en drivande kraft bakom utvecklingen. För utvecklingen inom sporten, men även utvecklingen att få sporten att nå ut utanför skidvärlden. Det är sjukt viktigt att ha en person som Jon som har liksom, som gör den här sporten, som gör att fler folk får se det liksom. Det är riktigt viktigt tror jag. Den här tävlingen har ju som platinum status. Det är lätt den bästa tävlingen på hela året och det är den här tävlingen som får sporten att liksom bli bättre och bättre och utvecklas. Det största highlightet är ju helt klart det året jag fick vinna med en kangaroo flip. För att då hade jag liksom, jag hade haft sjukt dåligt självförtroende ett halvår och liksom trodde nu är min karriär slut. Sen lyckades jag lära mig det här tricket och att få vinna på hemmaplan, få prischecken av tjejen. Det var liksom, det var nästan en vändning i hela mitt liv. Så att det är det största som hänt i min skidkarriär. Finns det ett moment jag vill glömma, det är när jag ser en naken person 10 meter för högt upp som hade smitit in i arenan och hoppade då utan tillåtelse, få helt fel fart och flyga över hela hoppet. Och då var jag helt säker på att någon dog på hoppet nu. Som tur var det 20 grader varmt så det var en meters last när han landade, så att det gick bra i slutändan. Men just den känslan när jag såg han så högt upp, det var liksom bara skräck i hela magen. Åkarna trivs här, vilket syns på att man i 10 års tid fått hit de bästa åkarna i världen. En anledning som alla åkare nämner är hoppet. Varje år byggs här världens bästa hopp. Jag tror just hoppbyggeriet, där byggde jag mycket själv första 5 åren. Och sen tog jag in David Ny och fick hjälp av honom. Han tog in David Kantemo, så att just nu har vi ett crew på 3 då, och alla är extremt duktiga. För jag menar, när du har ett hopp, då kan det skilja 1 centimeter på ett ställe i böjen som gör att det funkar eller inte funkar. Så det är lätt att kopiera, men det är de där detaljerna på slutet som gör skillnaden. Det är sjukt svårt att bygga bra hopp, men jag skulle säga att vi 3 är bäst i världen på det. Och vi tillsammans har ju då skapat ett koncept som funkar enormt bra. En vecka innan ungefär eventet så började de putta snö uppifrån störtloppet och lunsloppet och kör ner all snö hit. Och sen så har vi en kille som heter Donald som kör grävmaskin. Och han gräver ut allting och gör liksom grovarbetet med shapen kan du säga. Sen så tar det väl ungefär, vi har väl jobbat det i 5 dagar för hand då. Och grävt ur hela böjen och fixat allt så att det ser snyggt och bra ut. Det är väl typ 6000 kubikmeter snö kanske. Det är väl 100 maskintimmar ungefär och sen så kanske 30 timmar till med grävmaskin. Och sen så har jag och David jobbat i 5 dagar då.
Det är 25 meter från take-off till landning och så är ett gap på 13 meter. Take-offen är 43 grader. Så ja, själva landningsgöringen är väl 13 meter hög ungefär. De kom väl in i en 80-90 knyck ungefär nedför branten. Så att det som är saken är att det är ofta första träningen. De som är nya här skiter ju brallan första gången för att det går jäkligt fort in. Sen så har vi en hög kick så att den tar ju mycket av farten. Det går ju fort, det är klart det är det, men det behövs för det här hoppet. Alltså det är rätt roligt. Varje år vi bygger hoppen tycker vi att nu är det hur stort som helst. Och sen tittar du tillbaka 5 år och det känns som ett litet liksom snöhög vi har på med då. Så att vi har ju kommit enormt långt både som organisation och liksom hur vi jobbar. Och framförallt det som är roligast med de här 10 åren det är att vi har första tävlingsdubben sattes här i Åre och första tävlingstrippen. Så att vi har ju verkligen varit med i sporten och hjälpt åkarna att utvecklas.